Welcome to Sandvikens Galleria. This shopping center contains of four elevators, all being built by Deve in the early 80s and are complete and original. We begin with the first set of Deve. These two serve the main street outside the Galleria and the two parking garage floors above the Galleria. Jag fick med allt här på videon. Då vill jag ha någon sällskap här. Hänger du med? Okej. Okay. Ska du filma den? Ja. Ja, då är det folk som hänger med ändå. Men när dörrarna åker upp, de smäller upp och vänder så man inte kan ta det på en gång. Annars äter du. Jaja. Sömnen gör den. Jag har en dörr, ja. Här står det inte vad det är för adress. Bara adress. Gallerian. Gallerian Sandviken. Sen är det man gör så där.
Bara E funkar på bara E. Gamla slitna hiss. Jag är så bra att ha alltid det. Det här är konstigt. Nej, jag ska inte fästa. Nej, men de blir så där för att de inte har gjort ordentligt stängda. Nej. Sen ser jag maskineriet ut en del hiss. Snart stängs dörren. Ja, och täcker för fotosen där. Ja, okej. Okay. Den lilla motorn där, så alltså, har vi ju detta här. Där, motorn. Ta en tur till. Kolla. Färgat. Den här går iväg på en gång. Ja. En annan förhållningsvis än en söndare. Ja, funkar det bättre för? Jag borde byta hos lamporna. En snödsystem där. Får ner sådär. Oj, en snömmigt av dig. Lite gammalt system. Jag tror att vi kan göra så här vid dörrarna. Hur då? Nej, jag kommer inte. Skicka iväg. Hur mycket klickar här? And here's the machine room. So I don't know, and hold this hydraulic up, right? Hold this hydraulic up. Det är min nötskala. Thank you.
Next elevator is a single one, but it also serves the main street and the parking floors. This staircase also have a connection to the shopping center itself. K517660. Nice, tack. You take this for another ride? Oops. Don't know that. I just did it by accident. I was supposed to push this button. How well. Press the button again. Yes.
very, very nice. Mm-hmm. It is pretty nice. Can I go outside and get a proper garage? Come on. Yeah. Not go down. Yeah. Do you come at all? He decided not to go down. After all. Jag vet inte, lika klick. Ja. Inside the shopping center is one of the retail stores. There is a freight elevator serving the upper shopping floor and exit to the lower floor of the store.